som har skjutit dem och grävt ner dem. Vänta, det som ruttnat. Och så grävt upp dem igen. Rena avrättningen. Ja, vi hittar 4 gravar. Vi hittar bara 3 kroppar. Vad i helvete? Vi måste kartlägga varenda timme mellan midsommar och nu. Var befann han sig? Vilka träffade han? Vad tänkte han? Vad kände han? Allt. Vi måste reda på allt. Att han visste någonting, att han ville säga något. Som en ikon, eller bara inte vill. Hade det kunnat bli du och jag, om jag hade varit annorlunda? Har du lugnt nu? Jag är 5 miljoner.